Det blev väl en ganska rolig comeback det här för dig, Jonas. Ja, men det tycker jag. Svårt att klaga på någonting egentligen, så att, ja, vad kul. Vad tycker du om din insats överlag? Nej, men tyckte det känns bra. Tycker att laget hjälpt mig bra idag, så jag får ganska oftast lätta puckar att jobba med, men nej, men det känns bra. Och få vinna här och ta en seger, var det viktigt? Jo, men absolut. Nu var det här min första match, men vad jag förstått det som så har de fyra tidigare vinsterna varit riktiga kriginsatser nu med lite manfall och sådär. Och jag tycker att matchen idag var väl inget undantag egentligen, utan det är mycket krig och vilja där ute, mycket täckta skott, och vi lyckas ta med oss tre pinnar. Känslan är ju faktiskt att laget har ganska bra kontroll på det här under 60 minuter. Jo, men det tycker jag. Det är en ganska jämn och tight match under 60 minuter egentligen, men som du säger tycker jag vi har bra koll på dem, och det är en trygg känsla ändå. Jag gissar ju på någonstans innerst inne så stör det ju dig att du är ganska nära att hålla nollan, men du skulle väl kanske inte erkänna det riktigt. Ska vi helt ärligt så stör det mig varje gång jag släpper in ett mål, men om jag vänder på det och säger att hade det stått 3-2 i läget när de gjorde mål, så hade det stört mig betydligt mer om jag vänder på det. Så det stör inte dig alls att du tappar ett där i slutet, eller tappar, de gör ett ganska bra mål? Ja, nej, man får till ett bra skott där, men är det klart det stör mig att jag släpper in en balja sen. Det gör det ju alltid, men som jag sa, det hade stått 3-2 så hade det stört mig betydligt mer. Ja, vad har hänt här under veckan? När kom du in i bilden här och började träna med laget? När fick du reda på att du skulle stå idag? Jag kom ner i söndagskväll, tränade med laget i måndags. Sen var det väl egentligen kan det ha varit efter Trinidad-matchen där, tror jag det var, som jag fick reda på att jag skulle spela idag då. Kan ha varit på morgonen där till och med, kanske samma dag, men det var den dagen där i alla fall, tisdagen var det, som jag fick reda på att jag skulle spela, och det är skönt att komma in i det direkt. Redan när du stod med Marina för en vecka sedan så visste du någonstans innerst inne att du skulle stå med det här laget om typ en vecka. Var inte den känslan konstig? Alltså, jag visste ju att sista oktober var ett datum att förhålla sig till. Sen är det ju egentligen enbart Hult och Sylvegård som bestämmer när, var och hur och varför. Men den kassen jag vaktar försöker jag göra mitt jobb oavsett vad som händer. Så det var inte en större grej än att det var kul att träffa alla killar, som sagt. Och lite speciellt att möta just Malmö, annars så tycker jag inte att det var någon speciell känsla egentligen. Du lämnar Malmö för två säsonger sen. Vad får du för känsla av den gruppen du kommer tillbaka till? I mångt och mycket är det ju ganska likt. Det är ju egentligen samma grupp med några spelare som är utbytta. Så att, det är en bra kärna tycker jag, en bra gemenskap och roligt tillsammans. Så att, kul att komma in i det här gänget igen. Berätta lite om ditt år i Nordamerika också, lite kortfattat. Väldigt lärorikt skulle jag säga. Speltiden blev inte riktigt vad jag hoppats på. Samtidigt tycker jag ändå att jag kommer hem med lite mer skinn på näsan. Man får ju lära sig vara lite tuffare där borta mentalt, och även en del speltekniska grejer tycker jag också blir bättre, som spela med klubban till exempel är en grej man pratar väldigt mycket om. Så att klart att speltiden hade jag väl önskat var lite mer, samtidigt så känner jag inte att jag kommer hem tomhänt därifrån heller. Men du får måla om masken. Ja, det ska väl vara någon ny på gång tror jag, sen vet jag inte när den kommer riktigt.